Skivan heter Konstgjord andning. Jag vet inte varför. Nej, jag bestämde det långt innan jag hade någon låt. Jag såg det som något tillstånd som man kan drabbas av ibland. Jag vaknade i natt. Jag trodde att jag sov. Jag skrek och slogs, jag grät och sa: jag tar tillbaks, förlåt. Jag är inte så kräsen när det väl är dags. Jag gillar att skriva vad jag kände för i stunden. Jag maler inte så mycket så här, var det där perfekt, kan det bli bättre, utan... Och det är väl också någon sorts ångest man försöker att... Bara så här, nu blev det som det blev, då får det vara bra. Så här, den hade ingen refräng, men då var det meningen. Så där kan jag, det är lite barnsligt, men bara för att inte tänka för mycket på om det är good enough eller inte. Min gråt är som en konstgjord andning. Jag tycker så jävla mycket om dem som har varit med på den här skivan. Och jag tror att det har varit nyckeln till allt. Faktiskt. Och det känns som att de verkligen har velat att det ska bli så bra som bara möjligt. Det bet mig idag. Det har bitit mig förut. Och det måste ha solen eller någon sjukdom. Jag har inte så tydligt som du var här. Och jag hör det från någon. Jag har blivit sämre. Att sorgerna tog mig. Att åren blev längre. Och att det var mitt fel att vi gick isär. Och jag vill inte tro att det var sant det du sa. Det där att framgång är svårare än motgång att ta. Så mycket som jag än så länge får. Då hade jag nog skrivit mycket, mycket mindre. Det är en blandning av liksom prestationsångest för att det har blivit ett jobb. Det är inte alls samma sak som när man var 15 och skrev för en kompis. Liksom. Och sen är det ibland perioder i livet när man bara inte pallar och går in i det där. Och sen nu när jag väl har gjort det så inser jag att det är en jättestor del av mig. Och att jag behöver det och att jag tycker det är kul. Och att det ger någon sorts superlycka. Bra. Vi är bäst tillsammans när du drömmer. För varje gång tror jag mindre. För varje gång hoppas jag mer. Så jag har producerat den här skivan tillsammans med min kompis och kollega så många år tillbaka, Rickard Lidham. Och han har liksom jobbat som om det här vore hans skiva lika mycket. Och jag trodde faktiskt inte att det gick att få tag i en sån liksom högerhand. Men det gjorde det. Och vi har jobbat jättehårt och jättelänge. Och haft så jävla kul bara. Så det är tråkigt att det är över. Men jag är glad att resultatet blev så bra. Jag tror att det hörs. Jag hoppas att det hörs på skivan. Att det har varit en fin resa.